Lopp 8, Sofiero Bryggeris lopp, cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått, två Breidablix Bombay öppnar relativt kvickt, sedan är det nummer 3 Pingis. Som finns där i andra spår en bit ut i banan, så kommer nummer 5 Sandokan. Ännu längre ut 8 Dogleg som avanceras framåt här mot ledande 2 Breidablix Bombay som har nummer 5 Sandokan på utsidan. Diskvalificerad häst nummer 11 Kaxigin Johan Untersteiner. Sin häven i andra spår. Tre hästar i breddar i en körning här upp till 500 meter. Sandokan är i andra spår. Jobbar vidare, gör nummer 8 Dogleg. Vi kommer till 500 meter på 11,5. Kommer nummer 8 Dogleg och landar utvändigt 2 varv. Återstår till mål. Tittar väl längre ner sen i fjärde ytter. 10 Shake följt av 12 Jackson Kärmer i andra spår. Invändigt läge för ett Månskenstösen som tredje häst. Följt av 7 Arachis PR i sin rygg. Då kommer nummer 4 Tersin Heaven med angrepp i tredje. 4 Tersin Heaven kommer snabbt här via spåren. 4 Tersin Heaven blåser hela vägen till täten här för Peter Untersteiner. Vi har haft markförlust för 11 Kaxig in. Och vi har kommit till 1000 meter på 1.13,4. Då har vi fältet 1500 meter ifrån mållinjen. Vi ser i täten 4 Tears in Heaven, 8 Dogleg på utsidan. Där bakom i rygg på ledaren 2 Breidablix Bombay. Då kommer attacken ifrån 5 Sandokan via tredje spår som förbättrar sin position. På väg fram här via spåren Sandokan. Allra sist i fältet ska vi säga finns också 6 Dubio Amletico. Kommer till 1500 meter på kilometertiden 1.14,5. Slutvarvet är kvar till mål för ledande 4 Tersin Heaven med 5 Sandokan på utsidan. Andra par 2 Breidablix Bombay, 8 Dogleg. Där bakom finns 10 Shake i dennes rygg i tredje par ytter. Följt av 12 Jackson Kärmer i sin rygg. Instängd i rygg på ledaren 2 Breidablix Bombay. Följt av 3 Pingi sedan är nummer 1 Månskenstösen i fjärde innen. Första attacken kommer från 10 Shake via tredje spåra med sig 12 Jackson Kärmer. Upp här då till 2000 meter på 14,2. Nummer 10 Shake avanceras fram som fjärde häst 12 Jackson Kärmer jobbar vidare där ute i tredje spår. Kloss i dennes rygg sedan 6 Dubio Amletico, men de har en bra bit fram till 4 Tersin Heaven som alltjämt tar spring i benen här och är på väg att lämna upp en lucka ner till 5 Sandokan. Försöker att sticka undan här i utgången av den sista svängen. Det gör 4 Tersin Heaven. Luckan har kommit sent om sidor för nummer 3 Pingi som tar upp jakten, men det är 4 Tersin Heaven som leder. 4 Tersin Heaven, men de närmar sig med stormsteg ut i banan. Det är nummer 3 Pingi som har fått upp farten. 4 Tersin Heaven. Här kommer 3 Pingis upp på utsidan. Sent om sidan, men det blir 4 Tersin Heaven.